jag var med allt av honom. Ja, hon filmar han. Ja, han är igång. Jag har honom i käpen och sånt här. Det är inga tekniska installationer där alltså. So what I det är luften. Aha. Jag gör så. Kom här nu så ska ni säga hur det är speciellt. Det var en lyft. Svarta ni. Jag har varit i Gulla på 2-3 år. Thank you.
kunde göra att jag hjälpte honom och sa att det var en som kom. Så! Ordergivningen bör vara... Ja. Har man bara två då? Stora läkare. Men det är låga inverkning. Nej, inte riktigt. Inga gränser för hur mycket man fick lägga ner på dem. Men jag gjorde så skulle passa en utbåt. Jag läste datorteknik. Fungerar inte riktigt på det. På 70-talet, det såg ut med. Det fungerar. Yeah.